tyckte var det? Nej, ingen fara. Du hade en ritsare på ryggen min, den var inte hård nog. Han låt jag gå med den där då. Varför såg jag inte på honom? Vet du? Nej, jag blöt med. Har du byta? Har du stått rätt då? Fan då. Ja, så sett. Ja, men vad blir det? Ja, men. God. Stannar upp va? Ja.